Alihopa, idag så tänkte jag lägga upp en ny vlogg-video som jag har gjort alldeles nyss. Och jag hoppas att ni gillar det och får lite mer thumbs up. Vad den heter. Ja, vi ses. Kvällens outfit. Det är hon som fyller år på 60-årsdagen och det första gången jag bjöd på sån här 80 stycken pers. Kvällens buffé var det ris, filippinsk mat, olika rätter, svensk mat, allt möjligt. Här är vår traditionella mat, pancit. Det finns olika sätt att göra pancit med. Och här finns också vårrullar, lite svensk mat, potatis och sallad. Här var min mat. Här såg jag en Jack Daniels flaska som ligger framför mig, så tog jag en snabb bild på detta. Thank you.